Ja, men då var det ramaskri från vänstermedia igen. Kulturetablissemanget är nu väldigt oroliga och stressade över den nya public service-utredningen som lämnas vidare till regeringen. Innehållet kan nämligen komma att innebära något mindre pengar, smalare uppdrag och fler kontrollinsatser för public service. Det är väldigt oroande, säger medieforskare Esther Pollack på Stockholms universitet. Jag undrar bara en sak. Tycker ni woke-forskare att det är rimligt att svenska folket ska tvingas skattefinansiera ett public service som enligt stora delar av samma svenska folk ägnar sig åt politisk påverkan? Ska inte public service vara för alla svenskar? Det är faktiskt så att många upplever att public service har en politisk slagsida. Och det är inte så att man står rakt upp och ner och talar om för människor vad de ska rösta på. Men genom val av ämnen, frågeställningar och programledare skapar man ändå en idé om vad som är rätt och fel. Vad som är normalt och onormalt. När har en sverigedemokratisk politiker fått göra ett sommarprat i P1? Jag förstår att vänsterpartierna och vänstermedia blir stressade när deras, vad man ibland får lust att kalla för woke-kanal, ska granskas och förändras. Men som sagt, public service ska representera hela svenska folket. Som det ser ut just nu är det en begränsad grupp vänsterinriktade kulturelitister som sitter i sin styrelse och anser sig kunna och veta bättre än alla andra. Kanske behöver regeringen starta där och avsätta personerna på ledande positioner som inte klarar av att leverera sitt uppdrag. Flertalet medier har rapporterat att det så kallade speglingsuppdraget kommer att förändras, att jämställdhet och etnisk representativitet stryks och att etnisk mångfald ersätts med geografisk mångfald. Svensk kultur ska även prioriteras högre. Det här är ju positiva framsteg. Men jag hade önskat att regeringen vågat gå längre och rejält sänka anslagen till public service. Det är positivt att något görs, men det görs ju alldeles för lite.